Hej, jag heter Linda. Jag är 34 år gammal. Jag kommer från Åland, från en kommun som heter Fögle med cirka 600 invånare. Åland är enspråkigt svenskt, så därför pratar jag svenska med mina föräldrar när jag var liten. Jag har bott cirka 12 år i Suomussalmi, en kommun som ligger i Kajanaland. Jag har två pojkar som är 12 och 10 år gamla. Med dem så pratar jag svenska och med deras pappa så pratar de finska. Och förstås i skolan så lär de sig finska enbart. Själv har jag studerat till student i ett gymnasium på Åland som heter Ålands Lyceum. Efter det så får jag till Sverige och studerade en ettårig turismlinje. Vi har en liten hund som heter Capo. Det är en korsning mellan dvärgpudel och dvärgschnauzer. Fritidsintressena jag har är orientering nu på sommaren. Jag spelar innebandy. Jag sjunger i kör. Och så tycker jag om att gå ut och gå med våran hund.